skjuta höger handen lite längre fram. Så ja. Och att ändå, även om det gör det, att du fortfarande kan inverka när och du kan känna att man blir som en bekväm. Så ja, Kan man. Bra. Följer du fyrkanten och så gör, tänker du Lisa med höger sluta. Och så gör du skritt av övergångar i det. Alltså, om man går iväg för mycket med högerbogarna, då kan du rida rakt fram två, tre steg och sen så flyttar du igen. Du känner hela tiden att du har på dig, utan känner att den är svår att ta av. Ja, det är bra, Anna. Är det rätt sida? Det är bra nu. Jag kan andas hela vägen ner i magen och känna att den går av sig själv. Men behålla höger själv. Tänka lite högre. Att hon går själv, så man är inte på henne hela tiden. Ja. Flytta ner igen lite när ni kan känna att du får leda lite höger, så inte vänster, eller höger handen börjar tryckas lite över till vänster. Jag tycker att ställa till vänster. Ja, precis. Man får ställa till vänster i nacken. Gör en gång till Ida, sen kan vi gå över till vänster då. Bra nu. Lossa på innan, lossa på innan. Och samma tanke här, att du inte vill skjuta fram ytterskänken. För då är det så lätt att du åker över till höger. Då hålla lodet och sikten. Känner att hon kan mjuka och lätta av på höger tygen, Ida. Att hon bär sig själv och att hon får lätta av och hon är själv bär. Och kanske att Anna tänker att du vill driva lite till med vänster skänkel till höger tygen. Så är det bra. Denna vänster skänken, men fortfarande sitter kvar till höger, så vi räknar rider höger hela vårt. Andra framför dig, andra framför dig. Inte få att gå iväg. Bra, och så rider du skänkeviken på diagonalen tillbaka till rätten. Det är fan. Ja, bra. Och så tänker du, Anna, som vi pratade om, eller jag pratade om innan, känna vilken rytm vill du ha? Vi kan försöka sätta den i honom. Och så tänker du, är det till den? Och tänker lite fram, lite tillbaka. Bra, Anna. Så, jag tror enkelt. Du skulle kunna, Anna, göra att när du har flyttat undan vänster skänkel och innan du ska börja flytta undan höger, då kan du lägga en volt kanske. Det gör ingen. Oh, ja. Bra. Bra, Anna, prova en gång till. Du ska till vänster. Höger skänkel lite bakom. Och du kan driva där i den med innerskänkel till yttertyget. Så se upp nu andra vägen så du känner att du kommer. Ja, precis. Sänk, sänk. Bra, du sänk. Riktigt bra nu. Fint, där. Kan du prova att gå över till vänster? Bra med handen, Ida. Så, jag kommer in i skänken. Vänster. Till höger, sitt i höger handen framför dig. Korta höger tygen och skjut fram höger handen. Tänk lite höger öppna. Du står lite med spös. Jag trodde det var laddat. Ja, nej. Samla framför dig, Ida. Så lite med spöt, sitt kvar till höger. Så samla upp, samla. Ja, du. Samla lite till. Lite till. Så måste du tvinga henne att komma tillbaka och lägga vikt på sina bakben. Sitta lite med spöt så vi hjälper henne med galopprytmen och säger att vi vill att det blir lite kvickare, men fortsätt rida höger galopp. Vi tar på höger tygen, kommer upp på vänster. Ja, så du lägger du ner den här svaret. Jag provar lite vänster galopp. Vi matar på den, Anna, och sen så provar vi att rida den här zigzagmönstret även här i vänster galopp. Framme handen. Så jävla bra. Duktigt. Och så samlar lite till. Sen att jag gör sätet, du kan gå med lite mindre med bäckenet och göra den lite kvickare med skänken. Ja, så tänker jag på resten. Bra. Hoppa
andra sidan som är backen. Så, ja, bra leda vänster. Bra gjort. Mm. Andra kanten, så. Bra, nu. Kan du där sen skänka viken på diagonalen tillbaka till rätt sidan? Och så rider vi höger öppna över det här varje som är backen. Långa ben, långa ben. Långa ben, långa ben. Så. Stick till vänster, Anna. Stick till vänster. Kom in till med vänster, tänk. Långa ben, långa ben. Jag kan inte in till lite mer fram. Bra, det är fint. Sen kan vi göra skänkeviken på diagonalen här i vänster. De kan gå in. Ja, absolut. Ja. Jag vågar inte öppna den. Jaha. Nej, men det går bra. Jag skittar lite. Ja. Så bra är det. Så provar vi dina vänster. Halv halv, halv halv. Mika, så. Som går själv. Precis. Och att hon bär sig. Duktigt. Bra. Kommer till med vänster, tänker jag. Så bra. Nu är det. Duktigt. Vänster, tänker jag. Så är det bra. Macke idag, så jag vet inte om... Det är klart du kan prova, men... Nej, du bestämmer. Du kan pressa på slutet. Mm. Det är rätt viktigt i det. Framme, framme, framme. Så, ja, bra. Och så provar vi höger sluta längs med långsidan. Det är rätt viktigt i det. Nu till med vänster, tänker jag. Och så igen tänker jag lite fram och tillbaka. Med den lite rundare framme. Bra i det. Riktigt. Ser du om du kan ha den lite jämnare på båda tyglarna? Så du känner liksom att skulle du ge henne längre tyg kommer hon söka sig framåt ner på båda filerna. Så du liksom söker kontakten när du får vänta. Okay. Här är det den står. Så att du känner att du kan lägga av på höger och så kan du kvar där. Bra, jätteviktigt. Bra, bra. Sanna tänker liksom öka tempot lite, minska lite. Så att inte liksom inför bytet där vi pratar om att man kan räkna ner sig. Eller hur man räknar liksom. Det är upp till var och en hur man känner passar bäst.